Hav betyder liv. Det betyder att vår jord, planeten, skulle ha hetat direkt en blå planet. Catherine Legrand lever för havet och forskar bland annat kring mikroalgers potential att rena vatten och luft. Redan under uppväxten i Frankrike drogs hon alltid till vattnet och till de plankton som ger oss alla friskt syre. För att växtplankton faktiskt är anledning att varannan andetag vi tar existerar på något sätt. Vi kunde bara ta en och sen hålla och sen ta en igen. Men på grund av växtplankton, eftersom de producerar syre från havet, precis som träd producerar syre i skogen, så det är hälften. Och det är därför de är så viktiga. Legrand kommer närmast från Linnéuniversitetet och går nu in som professor och akademichef vid Högskolan i Halmstad. Och det är 2 roller hon brinner för. Kunna inspirera så många som möjligt att kunna tänka och använda data som är vetenskapliga baserad. Som använder kunskap som är vetenskapliga baserad. Det är en av de viktigaste för mig. Den andra, det är att inspirera igen och stödja yngre forskare, yngre lärare som professor. Det är mitt roll. Och bidra till den akademiska frihet. En sak till som jag tycker förstås som kvinna, eftersom det är så få kvinnliga forskare som stannar upp till professorsnivå eller seniorforskare, seniorlärares nivå. Jag hoppas att jag kan bli en bra rollmodell för de yngre kvinnor. Catherine Legrand tycker att det är viktigt att lärosätet samverkar med företag och myndigheter. Forskningsresultat måste ha någon slags påverkan. Och det betyder att man måste vara multidisciplinärt, multifacetted, och man ska ha en bra kontakt med dem som tar beslut. För det är en sak att forska, det är en annan sak att ta en beslut som påverkar samhället. Så om jag säger då innovativ forskning som på något sätt ska spela mot myndigheternas behov och näringslivets behov, vad tänker du då? Ja, jag tror faktiskt att jag skulle svara här att det är inte så mycket innovativ forskning som gäller, men det är forskning som innovation eller som forskning som leder till innovation. Och det är den som driver mig. Inte forskning är forskning, det är innovativt per se, men det kan leda till innovation. Ett av Legrands projekt kallas Algoland och handlar om biologiska lösningar för att rena vår luft och vårt vatten. Ja, och där är min egen forskning, den innovationsdelen. Det var att kunna pussla ihop alla delar från algproduktion som kan rena luft och rena vatten i en cirkulär sätt och ett hållbart sätt. Att man kan använda för att fånga koldioxid till exempel från industri, att rena vatten från avloppsvatten till andra typer av vatten. När jag inte är på jobbet, det betyder att jag tittar på konst. Jag kanske samarbetar med arkitekter. Jag kanske jobbar med glass designers. Och jag kanske jobbar i trädgård också. Och hur ofta besöker du havet? Varje dag.